Du lyssnar på En förälder blir till, Bebisbubblan, en podd från Libro. Ja, Att skilja på fakta och åsikt det är sällan lätt. Och Extra svårt blir det när man står där med sin bebis och ska navigera i en helt ny tillvaro. Mm. Ni, ni skriver ju också om det här föräldrakontraktet och hur man lär sig vara förälder. Kan inte du berätta lite om, om just föräldrakontraktet och vad man tillskriver och kallar mammabeteendet? Jo, men gärna. Eh, men vi vet ju alla att eh, i alla kulturer vi känner till, inklusive vår egen, så är ju inte föräldraskap något jämställt. Eh, utan mödrar tar mer ansvar och är ju också som grupp bättre på föräldraskap än fäder. Men då menar vi att det beror på att mödrarna tränas i föräldraskap eh, mycket mer intensivt än fäderna från dag noll. Mm. Och, eh, vi är så inne i det där att liksom mamman ska ta större ansvar. Och I det ingår ju då att man då skulle absolut skulle hela i sex månader, och annars eh, blir det katastrof. Så, så, att, så här, det, Man måste vara väldigt aktiv om man ska försöka ändra det. det. Och då är vår tanke att om man ska försöka ändra det så att även en pappa i eh, en familj får lika mycket träning som mamman, så tror vi att det bästa sättet är att man så här, planerar och är så här, superstrukturerad. Och Då är vår tanke att under graviditeten så har man ju faktiskt massa tid. och Där kan man sätta sig ner och fundera på så här, hur ska vi dela upp det. Om, man nu är, om det nu är så att man vill att båda ska bli jämlika föräldrar. Just det. Och sen så kommer man överens om det. Ja, och Sen försöker man förhålla sig det, till det mer än att man försöker förhålla sig till så här, hur, hur känns det naturligt att till hur det känns naturligt. Om man förhåller sig till hur känns det naturligt att göra då kommer man garanterat hamna i att uh, mamman tycker det är mycket lättare att tvätta håret och klippa naglarna och uh, ja, byta sängkläder och allt vad det är. Men Cecilia, då tänker jag att man kan ju planera. Att, uh, ja, men uh, Gustav, som min man heter, du tar, uh, vi tar varannan natt. Mm. Men så, så känner jag i hela min kropp när, när vår Matteo skriker att jag vill. Har jag brutit mot kontraktet då får man göra det? Eh, jag tänker att du omförhandlar mig kontraktet. kontraktet. Ah. Så smart. Så man kan, det är inte ett statiskt kontrakt utan får du ett flexibelt barn så kan man omförhandla det? Ja, ja, precis. Eller om det faktiskt är så att så här, med den ena föräldern så sover barnet jättebra och med den andra eh, sover den jättedåligt men det är å andra sidan på dagen så är det... ja. Man kan omförhandla det och bör omförhandla det, tänker jag. Susanna, har ni ett föräldrakontrakt? Ja, men jag känner det nu att när jag lyssnar, att så här, ja. Fan vad, vad bra om man hade gjort sådär. Ja. <laughs> Nej, vi har inget föräldrakontrakt och eh, jag kan verkligen ändå verkligen stå bakom det Cecilia säger och säga liksom att ni som lyssnar på det här, eh, ta till er det här på riktigt och tänk över och planera. <laughs> För ja. att rätt som det är så har man hamnat i de där rollerna och eh, jag har själv blivit ganska besviken faktiskt många gånger eh, och känt att så här, aha, var det var det så här det skulle bli? Gud vad klyschigt det här känns, att det är jag som sitter här och klipper naglarna eller det är jag som badar sonen, och jag som lägger honom och jag som matar honom. Och, ja, det är tråkigt att känna liksom, att man har hamnat i eh, en ojämställd relation plötsligt. När man trodde det. Att... det är inte så jättetändande tänker jag. Nej, man blir lite besviken och lite avtänd och lite trött på att så här, fan, <laughs> nu hamnade jag här också. Jo. Det var ju inte tanken. men och ibland blir det så. Ja, och det kan vara svårt att, att, att städa upp det efteråt, tror jag. Så att det, mm. det är lättare att göra det, som Cecilia säger, medan man är gravid eh, innan, då, om man inte har barn sen innan. Då. Men om det är ens första, liksom, så ta ett rejält snack om hur ni ska göra. Verkligen. Tusen tack för att ni var med i det här avsnittet. Tack för att ni fick komma. Tack så mycket. Och Du kan som alltid läsa mer om barnets utveckling även utanför magen i Libros app som du laddar ner kostnadsfritt i App Store eller Google Play. Ha det så himla fint nu och var inte rädda för saltkaret.